Hej! Jobbar du i ett kommunalt bolag? Vet du vad det är för skillnad i regler för kommunala bolag och privata bolag? Vet du på vilket sätt kommunfullmäktige bestämmer över ett kommunalt bolag? Känner du till lagstiftningen om offentlighetsprincipen och om den gäller den som jobbar för ett kommunalt bolag? Det här och mycket mer kommer du lära dig om du går den här kursen. Den här kursen ingår i vår utbildningsserie om offentlig verksamhet. Och vi heter Johnny Gylling och Jan Sandberg. Och kurserna handlar om dels kommunal verksamhet och regional verksamhet och verksamhet på myndighetsnivå. Och båda två så har vi erfarenhet av de här verksamheterna och vi har till exempel varit riksdagsledamöter båda två också. Och sen har vi också jobbat inom näringslivet. Så välkomna till våra kurser.